Hej och välkomna till dagens match i division 1:s 17:e omgång i Domnarsfallen mellan Dalkurd och VSK. Inte önskan lycka idag då. Här har vi Simon Stenberg. Stenberg! Så! Vad sa vi om den där foten? Ja, men det var vänstern den här gången. Jag har aldrig sett att göra mål med vänster tidigare faktiskt. Simon Stenberg! En fantastisk prestation där. Hans mål helt och hållet. Läser spelet bra, tar bollen, driver fram, curlar det bort det. Här har vi det. En gång i tiden mot Brage. Så tillslaget har han. Måste bara tro på det. Mot bortre stolpen. Här har vi Azizi. Azizi skjuter på ett! Azizi! Kapten Azizi kliver fram när det är som bäst. Och han swishar in 2-0 där. Mamma mia! 2-0! Vad händer här på Domnarsvallen, Rede? 6 poäng för Akropolis nu. Det ser bra ut. Det går bra nu, kompis. Ja, han är skicklig i avslutningslägena, Azizi. En gammal forward. Visar att takterna sitter i. Bra, Tankovic. Ekblad ligger inte mot första stolpen och där kommer 3-0! Ciao, ciao! Bye, bye! Hej då! Stick med er! Vad trodde ni? Mattias Mette! Oj, vilket anfall. Han revanscherar sig från senaste missen för cirka 1,5 minut sedan. Och nu small det. Ja. Mattias Mette. Bra prestationer av både Diego och Ekblad. Tar en stark löpning på vänsterkanten. Och jag vet inte för vilken gång i ordningen han rundar Simon Johansson. Safari. Awad. Mot Sulicic. Awad hittar Nyholm. Nyholm kan göra sitt första mål. Nyholm! Vilken löpning av Nyholm. Längst fram. Libron är längst fram och gör mål. Jesper Fernando Gunnar Nyholm. Ja, vad säger man? Ni hörde det rätt. Fantastiskt förnamn. Fantastiskt andra namn. Fantastiskt tredje namn. Och Nyholm duger det med, Tobias. Och vad säger man om Dalkurds rivstart i andra halvlek? Imponerande. Västerås gör ett byte. Det är 21 Hägg som kommer in. Och utgår Troné alltså.